Det där är fler än mig. Välkommen till Viggan Video och Vallentuna IP, där Viggan idag gästar just Vallentuna. Och vi har med oss bästa spelaren från förra matchen, Viktor Stenberg. Vilken position spelar du på idag? Efter ett ganska kul och fartfylld match förra gången så blir man belönad på en mittbacksposition idag. Vi har en del skadeproblem i laget som gör att vi får kasta runt lite. Och jag har spelat där tidigare säsonger, så får se hur det funkar idag. Ja, du kommer ju spela med Gaston då. Hur har ni snackat ihop er? Vi pratar mycket båda två på plan, och så här snacket inför, jag tror inte att det kommer bli så stora problem. Vi är duktiga på att hjälpa varandra, positionssäkra, och förhoppningsvis så kan vi hålla tätt bakåt. Du nämnde skadeläget. Vilka saknas inför dagens match? Ja, vi har Micke Sten som gick sönder förra matchen, baksida lår. Jocke Tunström, vänsterback, saknar vi idag. Och sen har vi ju Martin Brogren som han gjorde illa nacken inför förra matchen. Och dagens match, Vallentuna, vi vann hemma med 2-1 efter att ha spelat nästan hela andra halvlek med en gubbe mindre. Och om vi spelar med fullt manskap då hela matchen, hur ska vi besegra Vallentuna? Jag tror att det kommer uppstå mycket chanser, och jag tror att vi är lite vassare på att hålla tätt bakåt. Sätter vi våra chanser framåt så tror jag att vi kommer gå härifrån med 3 poäng. Ja, Viktor, lycka till. Tack så mycket. Kenneth Lundberg, tränare i Vallentuna. Ni ligger ju sist för närvarande, men det är ändå 15 poäng kvar att slåss om. Och vad är planen? Planen är att fixa de här poängen fort som tusan. Så att jag tänkte säga. Men att det finns kvalitet och kapacitet i det här laget. Vi har alltså släppt in lite för mycket mål, men vi gör också väldigt mycket mål. Och då är det naturligtvis att man får titta till på att vi ska stänga där bak. Det känns ganska angeläget att fort som fan hitta lösningar på det. Och det känns som att vi är på rätt väg. Med det här gänget så tror jag vi kommer fixa det här ganska omgående. Och komma upp lite på tryggare mark. Vi kommer börja redan då mot Viggan, för jag hoppas. Okej, ni spelade i onsdags och förlorade. Hur är formen? Är det trötta ben idag eller? Inte alls. Utan matchen sist mötte vi ett väldigt bra lag. Bra organisation i laget. Och de fick oss att överarbeta. Tappa positioner så att säga. Och det har vi pratat om idag. Och det kommer vi se till att inte upprepas den här matchen. Ja, och någon spelare i Vallentuna som du vill lyfta fram? Ja, det finns många spelare som kunde lyfta fram. Jag tycker hela laget är väldigt bra. Men om man ska säga någon nyckelroll så är det väl Lunkan som gör målen och som är väldigt viktig för oss. Sen har vi nu Svenner också som kommer från Frej här, som är en liten pappa. Kommer bli en liten pappa i laget så att säga, framöver här också. Det kommer ett nyförvärv här nu till hösten. Ja. Så det är de. Sen övriga lag i laget känns jävligt utvecklingsbara allihopa, så att det känns positivt. Ja, lycka till idag. Tack så mycket. Dags då för match mellan Vallentuna i rödvitt och Viggan i vittrött. Och det är Viggan som skapar matchens första chans genom nummer 15, Jens Eklöf. Men han får inte till träffen på skottet. Vallentuna går på knock, något som Sam får erfara i den här situationen. Och nummer 5 i Vallentuna, Alexander, får gult kort för den förseelsen. Eller upp och hoppa. 2 minuter senare är Alexander så här nära att få rött kort. Men domaren väljer att fria. Men det är Vallentuna som i den 12:e minuten skapar matchens fetaste målchans.
Robert Appelqvist spelar vägg med nyförvärvet Sven-Erik Rust och Robert kommer fri. Men Petter gör en mycket bra räddning. På den efterföljande hörnan får Sven-Erik Rust bollen på fötterna, men Sam kan rensa undan. Mer Vallentuna och Daniel Lundqvist får bollen. Och han gör allt på egen hand. Men skottet går över och Petri behöver inte ingripa. I den 21 minuten får vi se ett fint Viggan-anfall på vänsterkanten. Och Niklas Jonsson spelar in till Jens. Och det är riktigt nära. Petri sätter igång ett Viggan-anfall, men Johan Palm hamnar i tidsnöd och Daniel Lundqvist bryter. Men hans lobb går utanför. Viggan får ett jätteläge att ta ledningen i den 26 minuten då Christian Frebe skjuter. Och på returen får Niklas chansen, men han skjuter i burgaven. Vad skjuter på henne? Med returen! Niklas! Snabb frispark från Viggan och Johan Palm slår ett inlägg mot Göran Dahlberg som nickar över i ett bra läge. Inkast för hemmalaget och nummer 19 Robert Appelqvist hittar nummer 11 Vedad, men han får ingen riktig träff på skottet. Så i den 39:e minuten så kommer Viggans ledningsmål. Niklas spelar ut till Göran Dahlberg som slår ett vänsterinlägg. Och Jens Eklöf nickar in 1-0 till Viggan. Efter Viggans ledningsmål håller Vallentuna på att rasa samman fullständigt. Man drar på sig ett gäng gula kort under den första halvleken samt att interna stridigheter utbryter, som vi snart kommer att få se. Viggan hinner dock skapa en målchans till i den första halvleken då Mikael Holst slår ett inlägg mot Jens. Men hans nick tar i ryggen på nummer 17, Sandro. Ta ut med dem du vill! Fan, Bra tugg i laget! 2 minuter senare gör också Vallentuna ett byte. Men det är nummer 12, Jonathan Tönsfeldt, som går ut. Domaren räddar dock Vallentuna genom att blåsa av den första halvleken. Och det står alltså 1-0 till Viggan i paus. Niklas Jonsson, 1-0 till Viggan i halvtid. Yes. Vad säger du om matchen? Ja, det har varit lite kinkigt på planen och de känns rätt frustrerade, men sista 15 så känns det som att de började spela på rätt bra och fick lite hål i deras backlinje. Så jag tror att vi ska fortsätta med det och stå upp och inte falla in i deras sura miner. Ja, lycka till då andra. Tack! Kör på nu, härligt! Just Niklas Jonsson får andra halvlekens första målchans då Göran Dahlberg spelar fram. Men Niklas skott går ju precis utanför. Vallentuna måste ha haft ett bra snack i omklädningsrummet i halvtid, för laget kommer ut och fokuserar på fotbollen i den andra halvleken. Och Sven-Erik Rust får 2 chanser inledningsvis. Sam Lundholm får bollen och går på eget genombrott. Men istället för att skjuta spelaren till Jens, som försöker sig på en skottpassning som inte går hem. Matchen fortsätter att vara tuff och Alexander Borges klarar sig här under till gult kort. Mm.
Vallentuna kommer i en omställning nummer 19. Robert Apelqvist skjuter precis utanför. Och nyss inbytte nummer 12 Larmar hinner endast vara inne på plan i 2 minuter innan han får gult kort. Viggan frispark och Johan Palm testar. Men så i den 68:e minuten kommer Vallentunas kvittering och det är den notoriska målskytten Daniel Lundqvist som snappar åt sig bollen från Gaston Nunez och han petar in 1-1. Nu är det Viggans tur att tappa fokusering och Göran Dahlberg får här gult kort för sin satsning mot nummer 13 Theo Fagerström. Men han träffar honom inte. Jävla idiot. Han träffar ju inte. Han träffar inte ens. Det är väl snarare så att den är... På frisparken som följer är återigen Sven-Erik Rust som nickar, men inga problem för Petri. Det fortsätter vara smågrinet på planen och Mikael Holst får här ta ett snack med domaren. Men han klarar sig från ett gult kort. Ta fram det då! Viggan gör ett byte i den 73:e minuten då Nisse Pasty kommer in. Och han joggar ner till en Viggan-hörna som Gaston Nunez nickar in. Och 2-1 till Viggan. Ågare! Tack för det, Garre, hör man för läktaren. Men Viggan ska nog också tacka den spelaren som ansvarade för stolpen. Mer Viggan och Göran Dahlbergs frispark hittar fram till Micke Holst. Men en bra räddning av Emil Gustafsson i Vallentuna-målet. Viggan hörna och Nisse nickar och bollen kommer till Holst. Men Alexander Borges kan täcka till en resultatlös hörna. Theo Fagerström går återigen ner för räkning, men den här gången övertygar han mer och frisparken från nummer 2 Alexander Borges blir till slut farlig. Bollen nickas bort, men hamnar hos nummer 17 Sandro som skjuter. Skottet går ju rakt på Petri. Sista minuten på övertiden och en Vallentuna-spelare ligger ner så Nisse Pasty spelar ut bollen. Samtidigt börjar publiken gå hem. Vallentuna skänker, men Johan Palm skänker också, så att Vallentuna får en sista chans. Johan Palm rensar bort bollen, men inte bättre än att den hamnar hos nummer 13 Theo som lyfter in. Men Viktor Stenberg kan, efter lite om och men, få bort bollen. Och domaren blåser av matchen och det slutar alltså med en 2-1 seger till Viggan. No way. Way of the day. Vann vi eller? Ja! Det är bra gammal. Ja, det är bra gammal. Killar! Jensa? Ja? Matchens prestation, way of the day. Härligt! Ja då, den flygande, jag tänkte säga holländare, men ditt 1-0 mål på nick. Matchens prestation, berätta. Ja, det var fint, jag tror att det var ute på vänskanten, va? Jag tror att det är Niklas som lirar ut den till Göran. Som får sitt första vänsterlägg någonsin som går fram. Och det landar den första ytan vid första stolpen ungefär. Mellan deras backar och kommer med lite fart där. Och bara lägger in den. Ja. Och är lite fint. Vad säger du om matchen i övrigt? Det var ju visselpipans dag. Ja, de är rätt griniga kan man säga. Deras mittback är ju... Deras mittbackar sådär, de är varenda närkamp så går in och sparkar på dem sådär. Men det är ingen fara. Det betyder mycket för dem. Det var ju vinnarskina. Och nu är de borta. Ja, bra jobbat Jens. Ja. Tack, tack. Ha det. Nu är det tjejmilen gubbar. Tänk hur mycket tjejer som ska ut i sjön. Ha det bra. Ha det bra.
Tror du man ser något i den här jäveln eller?